Alert! Larma besättningen! Sätt i livbåtarna! Vi sjunker! Håll i er! Försök att ta dig till radiorummet. Vi måste sända ett SOS till sjöräddningen. Senare i Rättvisans hus. Jag har inte sett till Glik på länge. Jag undrar vad han kan vara. Sist jag såg honom var han i Rättviseförbundets gym. Han vill väl bli en superapa. Glik, behöver inte du vila? Du behöver nog bygga upp mer än bara svansen om du vill bli en superglik. Jupiter, problemlarmet! Superhjältar! Presidenten har personligen frågat efter er hjälp eftersom vi har hamnat i en svår situation. Tusentals av våra fartyg har försvunnit utan några spår. Vi är på gång, amiral. Superkvinnan och jag tar Stilla havet med... Vilda vulkaner! Ett nödlarm till! Superhjältar! Vi har fått uppgift om att er flotta saknar skepp. Vi i Ryssland har faktiskt haft liknande problem. Vår handelsflotta och örlogsfartyg har försvunnit. Vi behöver er hjälp! Räkna med oss. Vi delar på oss och söker igenom världens alla hav. Just det, kom! Inom en kort stund är superhjältarna på väg, sökandes över världens alla hav. Försöker hitta en förklaring på de försvunna skeppen.